Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till min kanal här på YouTube. Nu befinner jag mig i en ny förort. Många av er vet vad som hände i förra videon. Det var inte så roligt att det hände. Det fick mig att tänka, ska vi verkligen fortsätta med den här serien? Men jag känner så här att jag viker mig inte. Vi ska fortsätta sprida våra vibes. Jag ska fortsätta intervjua lite folk i förorter. Och jag vill ändå slutföra den här serien som jag faktiskt har påbörjat. Och det är extremt många som har tipsat om just Tensta. Så nu är vi här, mitt i Tensta. Let's go! Tabbar och en scooter, baby boy. Stanna hemma, du ingen shooter, bitch boy. Du blir spolad om du testar mig. Akta låga så du inte bränner dig. Jag har druckit, kan inte vara nykter ens. Hjärnan bara snurra, det finns tryck i den. Och jag åker i en bil, den är tonaden. Om du inte är on point, vi får höra sen. Du borde veta, Skiro är en drug dealer, baby. Vill du ha en bag, jag har två till dig, baby. Louis Vuitton eller Prada, allt går in. Det finns para, ej försvinn, sayonara. Ingen tid, du bara stanna. Hey, hallå, sluta ringa till min lur, jag kan inte nås, ingen tid att spela så. Det bara så, det bara så. Vill du dricka på Bacardi, stoppa lite Martin. Borsan han är partin, yeah. Så nu står jag här tillsammans med Pino Spano. Trevligt, trevligt, är du härifrån Tensta? Ja, jag har bott här i 40 år. Vad är det bästa med Tensta enligt dig? Det är svårt att se vad det bästa. Om du vill beskriva Tensta med tre ord, vad blir det då? Det är i alla fall en del av, det har blivit en del av mitt liv, för att jag har bott så här. Ja, men det blir bra. En del av mitt liv. Ja, nästan typ tre ord. Ja, det kan man säga. Det är... Så som ni ser bakom mig, nu har vi tagit oss hela vägen in till centrum. Och jag tror att torget, det kända, det omtalade torget, ligger precis här ovanför. De har ett litet fruktstånd, de har lite butiker. Tjena, nu står jag här tillsammans med... Hiwa. Är du härifrån Tensta? Nej. Nej, jag bor i Sollentuna. Sollentuna, all right. Vad gör du här idag då? Jag kommer att bara klippa min hår. Ah. Ja. Har du klippt det nu eller är det skor? Ah, no. Du har gjort det. Yeah. Riktigt snygg fade faktiskt. Är det Momo kung? Yeah. Gains sände gjorde en video med Ben Mitkus på TikTok. Ja, just det. Visst har gjort det? Det här är alltså, Momo glider alltså upp här. Ja, jag bor ju här i Västerås till och från lite. Men idag hade jag ju turen att vara här. Vilken timing ändå. Men jag tänker kär, kan inte du typ visa oss runt lite eller jo, någonting? Jo. Alltså det finns ju en del att se. Men det kanske inte är så jätteintressant, men vi kan ta en liten rundtur. Alltså. Fråga till liksom om du hade varit i många så här just förorter innan, tidigare. Nej, alltså vi har typ bara varit i, vad är det, Rinkeby och Husby. Rinkeby. Och det var ju där jag varit rånad. Men det här är då, vad blir det, tredje? Ja. Tredje vi besöker. Tredje gången gilt då. Men vi går in i Tensta centrum då. Ja. Gäller det igen? Hej. Är det bra? Lite, alltså vad heter det, näringsidkare eller? Helst vanligt. Om jag ser någon jag känner igen här från Rinkeby-videon, jag vet inte. Är det bra eller? Det är bra, kul att se dig. Hej, du också. Du sitter här och dammar, vad är det du käkar? Det är shish, någonting med shish. Vi var ju i Rinkeby, det var där vi träffade. Exakt, men är du härifrån Tensta? Nej, jag är från, heter Rinkeby, Magadisho. Magadisho, det är Sveriges huvudstad. Vad tycker du om Tensta? Trevligt faktiskt, speciellt den här träningen. Jag tränar ofta där. Jag går in, jag tränar sen direkt. Jag kommer in mitt emot den, så jag äter där. Ja, men hur går träningen då? Det ser stabilt ut. Vill du lägga en flex till kameran? Ja. Du får en jättebra dag. Jag har gått vidare en bit här med Momo. Jag tänker att han tar över här. Absolut, jag är en stilig kille här. Hur mår du, bror? Det är bra själv. Det är bara bra med mig. Du bor här i Tensta? Yes, bror. Nice. Så du går av tunnelbanan varje dag i Tensta? Yes, det okay, vad får du för känsla av Tensta? Gillar du att bo här? Ja, det är lugnt. Yes, so. Ja, det är bra. Det är skönt. Okay, går du i skolan någonstans? Går i gymnasium faktiskt. Utanför orten? Ja, det ligger i... Mm. Det fanns ju en Tensta gymnasium som lades ner här. Skulle du kunna tänka dig att gå i Tensta gymnasium? Det beror på faktiskt vilken linje då. Eller hur? Natur? Nej, jag är mer så här, producent, musikproducent. Om du fick flytta från Tensta idag, hade du flyttat? Ja, why not? Why not, eller hur? Finns alltid bättre, eller? Ja. Ha det bra. King, hej, nu står jag här med. Rita. Rita, trevligt, trevligt. Vi är ju i Tensta idag. Ja. Bor du här eller vad är din koppling till Tensta? Jag bor här. Du bor här? Mm. Hur länge har du bott här? Jag flyttade in 2012. 2012? Ja. Då kan du prata lite om Tensta. Vad tycker du om dagens Tensta jämfört med 2012? Alltså, det är ingen stor förändring. Mm. Men jag kan säga att jag trivs väldigt mycket här. Trivs här? Ja, jag vill inte flytta härifrån. Nej. Jag har tre barn faktiskt. En son som är väldigt... självsäker och så, men jag är inte orolig alls. Jag är inte alls orolig att han hamnar fel eller någonting. Det handlar ju om starka morsor, du verkar vara en stark mamma. Ja. Det är så, hejdå. Nu står jag här tillsammans med? Med Rocky. Bor du här i Tensta? Ja, jag bor här faktiskt. Jag är född och uppväxten här då. Hur ser en typisk dag ut för dig här i Tensta?
Alltså, tidigare jobbade jag i Tensta, men inte längre. Men ska jag gå in på vad jag jobbade eller? Ja. Alltså, basically, jag jobbar som handläggare. Ja. Delar ut sommarjobb till ungdomarna här från Spånga Tensta. Jag jobbade med det i 3 år, men inte längre nu. Nej. All right. Men det låter ju skitbra. Delar ut jobb till ungdomar, det är ju hur bra som helst. Ja, bror. Jag tänker, bror, man kan hjälpa ungdomarna härifrån och komma bort lite sysselsättning, bror. Det är en dröm för mig också, vad är det? Så inte de tar någon fel väg eller någonting. Okej, så om du får fria tyglar att beskriva Tensta med 3 ord, vad skulle det vara? Bro, den första måste vara gemenskapen, bror. Gemenskap som finns i Tensta, speciellt i orterna, bror. Alltså, det är omätbart om man ska säga sådär, fattar du? De andra två, jag måste tänka igenom, bror. Fett sköna människor här. Gemenskap, kärlek och glädje. Ja, men Dundi, stort tack. Du får en jättebra dag. Tack, bror. Tack, bror. Kungen. Du är alltid välkommen här. Det är bara att säga till, bror. Jag tänker så här, jag vill bjuda Tensta på lite Nocco. Två tabbar och en scooter, baby boy. Stanna hemma, du ingen shooter, bitch boy. Du blir spolad om du testar mig. Akta lågan så du inte bränner dig. Jag har druckit, kan inte vara nykter ens. Gärna bara snurra, det finns tryck i den. Och jag åker i en bil, den är tonad den. Om du inte är on point, vi får höra sen. Kärre. Tjo, kärre. Fabian heter jag, trevligt. Trevligt. Hur är läget idag? Det är bara bra. Som du ser, alla är helt glada här. Ja. Vi har dunder besök av er. Bästa. Välkomna. Och vi har värsta gänget bakom oss, men det är många som inte vill vara med på bild. De är blyga. Ja, vi respekterar det här så vi filmar inte det. Men jag har några snabba frågor till dig här, kärre. Yes. Är du härifrån Tensta? Ja. Ja. Vad tycker du om Tensta? Alltså, vad känner du? Vad är det bästa med Tensta enligt dig? Alltså, vi kan gå in. Alltså, jag skulle säga som alla andra, det är ett hem för mig. Alltså, det är roligt. Om jag ska söka till något roligt och ha roligt med grabbarna, jag kommer ju självklart hit. Jag kommer inte söka någon annanstans. Det är en trygghet också. Och det är aura bara. Det var roligt. Det känns som att solen skiner här varje dag. Bästa restaurangen i Tensta? Alltså, restaurang. Vi har massor med restauranger. Tunga restauranger. Eller hur, grabbar? Men jag skulle säga gott, ja. Gott. Jag hade sagt gott. Ja, det är gott i kök. Är det gott i kök? Det är som gott i kök, visst. Men det ligger där borta i alla fall. All right. Gymmar du eller? Ja, det syns va? Ja, det ser bra. Det är jag tränar inte så mycket som du. Alltså, man jämför. Ja, men du tränar ändå. Ja. Är det på gym 24 här borta då? 24-7? Ja, det är vår hemmaplan där också. Bära skrot. Tack själv. Bästa broder. Kom. Ja, jag ser ett gäng poliser här borta. Jag tänkte dela ut de sista nockosarna. Tjena, skulle ni vilja ha lite nocko? Ja. Ja, de vill inte ha Nocco, så vi... Tjena, kingen. Det är bra själv då. Det är bara bra. Härligt. Härligt. Välkommen. Tack, stort tack. Tack. Skulle du vilja ha Nocco? Jag dricker inte Nocco, men jag kan ta en typ på den. Ja, men ta det. Vill du ha en Nocco? Ja, men jag vill säga en sak. Är det passar för... Jag är boxningstränare. Ja, boxningstränare. Mitt yrke. Okej. Okay. Kör på det. Jag ska försöka. Det är första gången som jag... Bor du här i Tensta? Ja, jag bor här i Tensta. Vad tycker du om Tensta? Det är bra, va? Det var förut inte bra, men nu polisen kommer varje dag. Det har blivit mycket bättre. Ja. Vi ska inte måla upp en alldeles för mörk bild. Nej. Jag är uppvuxen här. Kvar här. Ja. Verksam här. Politiskt aktiv. Och jag älskar det här området. Jag fucking älskar det här området. Förlåt att jag svär, men jag älskar det här området. Vi säger så här, du är på rätt sida av Järvafältet. Du får en jättebra dag. Detsamma grabbar. Lycka till. Right, så vi har dragit vidare från Tensta. Jag måste bara säga stort tack till alla grabbar som kom till oss idag i Tensta. Ni var fett sköna och jag diggar hela atmosfären i Tensta. Det kommer bli lite axlar, lite armar idag. Jag är extremt taggad, jag körde ben igår. Jag är lite seg i skallen av alla intervjuer och alla intryck idag. Så jag tänker så här, jag behöver PVO Sweet Peach Flavor. Så nu blir det 2 skopor OR PVO. Och om ni behöver PVO eller andra kosttillskott, träningskläder eller annat, så går ni in på vår hemsida awarenutrition.se. Jag lägger min kod där, då får ni hela 15% off på allt i hela webbshoppen. GL är koden. Boys and girls, let's fucking get it on, baby!
Easy, bro. Bra burk. Det finns tryck i den. Och jag åker i en bil, den är tonad den. Om det inte är on point, vi får höra sen. All right, färdigtränade och kameran dog, så jag får filma outro på min iPhone här. Glöm nu inte att tumma upp det här klippet och prenumerera på min kanal, så lovar jag er att maxa YouTube nu och försöka verkligen pumpa ut ännu fler videos till er. Ni är så extremt bra. Om du som kollar på den här videon just nu har haft en jobbig dag, du kanske har mycket ångest, mycket press, mycket tankar bara och oro som jag själv bär på dagligen. Jag vill bara säga att du är inte ensam, du är stark. Kärlek till varenda en av er. Nu ska jag sluta snacka, så här ska vi. Nästa video.